Malmö rensar på Marcus Rosenberg. Det kan innebära ett anfallsalternativ. Vilken underbar passning från Rosenberg på Berget. Dålig vinkel. Returen. Simon Kroon och Malmö leder med ett mål mot noll. Vilken passning av Marcus Rosenberg i ett första läge på Berget. Den där passningen helt suverän. Många Norrköpingsspelare upp i offensiven när de precis haft ett anfall. Berges vrider upp kroppen på ett, försöker liksom öppna upp för att lägga in den i bortre hörnet. Svagt, svagt avslut faktiskt. Kommer inte till alls riktigt i den situationen. Men som tur är så finns Kroon vid den bortre och ligger först in i den situationen och lägger upp den, eller lägger in den i öppet mål. Och då kommer chansen och då är det Linus Wahlqvist, 18-åringen, som kvitterar till 1-1. Ja, det var en matchinledning det här. Jag har haft lite jobbigt inledningsvis där Malmö anfaller ganska mycket där. Tinnerholm som nickar den där bollen rätt in centralt i straffområdet. Helt enkelt en dålig rensning som blir till ett öppet läge för Wahlqvist. Nu går undan ett 2-1 situation för IFK Norrköping. Traustason vid bollen. Längst bort är det Bergkrot som har mest fart, men Traustason behåller bollen. Så pass lugnt att det höll på att bli självmål av alltihopa. Men jag tror faktiskt att Asinovic är på den där. Bergkrot är fortfarande pigg. I den situationen dömer man straffspark för IFK Norrköping. Norrköping vänder och leder med 2-1. Ja, tillräckligt hård. Även om Asinovic chansar åt rätt håll. Och straffen är inte väldigt nära stolpen heller. Men hårdheten gör att Asinovic inte hinner fram och styr undan den. Men sen var det stopp mot Rasmus Bengtsson. Bergkrot tar tillbaka. Första dragningen var ju fin. Här kommer möjligheten för Traustason! Och då är det offside, vinkat jag. Precis som du säger, Pelle, så är Traustasons drömträff bortblåst för offside. Se om det är offside också på riktigt. Det där är ju inte... Han är i linjen, va? Ja, han är i linjen. Här kommer kontring med Emir Kujovic. Han kommer komma i löpduell med Erik Johansson. Det är bra fart på Fransson som vill ha bollen också. Bergkrot kommer farande också. Han har ju sprungit på varenda kontring. Bergkrot får han bollen nu till slut. Men Fransson går själv in i straffområdet och gör ju 3-1! Alexander Fransson med sitt andra allsvenska mål sätter Malmö FF i fruktansvärt läge i den allsvenska guldstriden. 3-1 IFK Norrköping efter 88 minuter. Ja, Malmö chans att flytta upp så mycket folk man bara vågar och kan. Och då blir det en sån här kontring i den här situationen. Det ser märkligt ut och skottet är löst, men den lyckas ta sig in i alla fall. Och i samma situation som är utav det negativa slaget är ju att Erik Johansson, jag vet inte vad riktigt som sker där, om man får en trampa snett själv eller om man får en spark i samtidigt där. Och ja, här har vi bilderna, behöver jag inte berätta så mycket mer. Ja, det ser ingen bra ut om... Nej, det är en bår som kommer in här. Fotleden för Erik Johansson. Ja, var det i samband med målsituationen eller? Ja, han gick in och skulle bryta skottet och där hände någonting. Och där så, jag har inte sett på bilderna exakt vad som skedde där. Nu blåser han av och IFK Norrköping tar emot hemmapublikens jubel efter segern över Malmö FF med 3-1 i en värmeföreställning.